förslaget till ny dataskyddsförordning då. Jag tycker själv att det här är jättespännande att se vad som händer. Det beror väl på hur intresserad man är kanske utav de här frågorna. Men jag tycker att det är otroligt intressant och en spännande tid nu att vara med i. Se och höra vad som händer inom EU, även gentemot USA. Vi fick ju några spännande exempel här också på förmiddagen i panelerna som var, och till exempel utbytet då, som vi hörde när David för Google och Amelia talade. Det finns en hel del dynamik och spänningar i de här frågorna. Och jag tycker att det är jätteintressant. Jag började bara med en bild där just för att visa på att jag tycker att det här är det som vi lever under idag. Det är någonting av Brios små byggklossar. De som fortfarande har småbarn hemma här, jag har det. Jag har den där klosslådan hemma. Det känns liksom bekant på något vis, det där med att försöka få ner de där trekanterna i fyrkantiga hål eller runda i trekanterna och så vidare. Det är inte helt lätt idag. Det paket som vi har, ni vet ju så väl, direktivet, togs 95 och nu ska vi då försöka tillämpa det på den här fantastiska utvecklingen som vi ändå har. Det är inte helt lätt. Och jag plockade upp teman då från ett par stycken undersökningar. Den första som gäller konsumenter, där är det så att det finns en studie, den är gjord av Handelshögskolan på uppdraget av Askus. Den visar att det är så att vi som konsumenter lägger idag en otroligt stor vikt vid hur bolagen hanterar våra personuppgifter. I vart fall då enligt den studien. Jag tycker ibland att man kanske kan ha lite annan uppfattning, men det här börjar se mer och mer tydligt ut även i Sverige och i Norden. Men vi är ganska försiktiga av oss i Sverige. Eller vad tycker ni? Nej. Jämförelsevis så är det fortfarande, tycker jag, mer populärt i många andra jurisdiktioner. Men ju faktiskt föra fram sin rätt. Tillvarata sina intressen och tala om att här går gränsen för vad ni får göra med mina personuppgifter. Men enligt den studien så kom man fram till att nej, du har rätt som skakar på huvudet. Vi är väldigt måna om vad som händer, och är det så att bolagen ska säga, det var en studie som gjordes mot bakgrund av CSR, alltså Corporate Social Responsibility. Man tittade på allt ifrån barnarbete i tredje världen till dataintegritetsfrågor och hur man hanterar anställda, minimilöner och allt möjligt sånt. Dataintegriteten var det som var näst värst i sammanhanget, och det kunde inte ens räddas upp med hjälp av kommunikation i efterhand. Barnarbete i tredje land var till och med nästan lättare att med kommunikation göra någonting åt. Sen gick det också ut någonting från Radar för, kan det vara, en eller två veckor sedan, som sa att många företag, om man tittar på molnfrågorna då, så en utav 10 företag börjar nu lägga molnplanerna på hyllan. Det finns för mycket som cirkulerar kring NSA-frågor, kring då spiondelarna förstås, men även komplikationer när det gäller dataskyddet rent generellt. Så man blir nu kanske lite mer försiktig. En av 10 företag som sagt är tveksamma. En av 5 företag säger direkt nej om det är så att en amerikansk moder i den molnkoncern eller molntjänst då, som man överväger enligt den studien. Den där behöver vi kanske inte roda så mycket mer om. Den togs upp ganska ordentligt före lunchen. Men den är ett problem, den här rosa elefanten. Hur ska vi göra? Hur ska vi ställa oss till NSA-problematiken? Och det eventuella tapp av personuppgifter som vi har. Ska vi ta hänsyn till det? Spelar det någon roll? Jag kan göra ett fantastiskt jobb här i Sverige. Jag kan vara otroligt compliant. Vi kan ta hänsyn till allting så långt vi kan i frågan om svenska tillämpliga regler och lagar. Och sen vet vi ändå att vi eventuellt då från amerikanskt håll har ett tapp. Då kan man bli nästan lite matt ibland. Sista raden slängde jag med, för det är något sånt där som nu plötsligt många, det är svårt att se förbi, och den där har ju förstås använts som ett rött skynke i vissa sammanhang. Det där är förslaget från Libe-kommissionen då till vad som möjligen skulle kunna vara det högsta bötesbeloppet vid brott mot dataskyddspaketet. Om det skulle antas så som det ser ut idag. Men, och det där tyckte jag var lite rolig då, Nelly Cruz som skickade ut på Twitter för ett tag sedan att ja,
vi kanske ändå ska sansa oss lite. Är det så att vi är oroliga för uppgifterna, så är det kanske inte just juristerna som ska lösa det här. Det kanske är så att det behövs ett bra lås emellanåt. Så att en viss sans och reson kanske i debatten skulle kunna vara bra. Om vi tittar då på hur det ser ut och vad är det som kommer. Kommissionen la ett förslag i januari 2012 med egentligen på ytan kanske ganska stora förändringar jämfört med det tillämpliga, det direktiv vi än så länge har. Vissa grundläggande regler kvarstår fortfarande. Men på ytan så såg det ut som om man hade skakat om den här burken ganska bra. Sen har det här bearbetats och i parlamentet så har man då genom en rapportör i den så kallade LIBE-kommittén kommit fram med ett, ska vi säga, ett förändrat förslag som är då parlamentets förslag i den här frågan. Det togs 21 oktober tror jag att det var. Så här står vi just nu med, kan man säga, två lite grann motstående förslag. Mycket väldigt likt, men det finns vissa ändringar. Vi vet inte riktigt var det kommer att sluta. På sikt kommer vi ha en trilog, vilket innebär att vi kommer att ha parlamentet, rådet och kommissionen som egentligen ska förhandla om det här och försöka få till ett vettigt förslag då, i slutändan. Vissa tror att vi får ett beslut redan per april eller maj nästa år. Vore det så väl så att man hinner med innan det är frågan om nyval då, inom EU, så skulle vi kunna ha det här som tillämplig förordning två år senare. Vi får väl se om vi hinner med. Men det vore ju fantastiskt bra om man tittar utifrån hur det idag ser ut och vilka tillämpningsproblem som vi har. Om vi tittar lite då på det förslag som ligger, så har vi en utvidgad territoriell tillämplighet till att börja med. Idag talar vi om att vi har en lagtext som är tillämplig på alla som är personuppgiftsansvariga. Personuppgiftsansvarig i Sverige är varje bolag, som det oftast är, bolag, myndighet eller organisation som behandlar personuppgifter och som är etablerat i Sverige. Men nu nöjer man sig inte med det, utan man går vidare och säger att det gäller även för bolag som bara behandlar personuppgifter. Även om man inte är etablerad i Sverige. Och man kanske behandlar någon annans vägnar då. Man utvidgar scopet dessutom och säger att även bolag då som inte är etablerade i Sverige, men som vänder sig till oss som bor här. Behöver inte vara svenska medborgare, men vi bor här. Då tillämpas det också. Och nu börjar ni se hur det sprider sig. Någonstans så kommer vi väl i slutändan då också få ett problem. Så som Google ju indikerade för. När det handlar om att det är klart att det är svårt för de internationella bolagen då att hantera. Vad ska vi då, vilken jurisdiktion, vilken lag ska vi tillämpa emellanåt? De kommer att ha kollisioner. Men de är till för att lösas. Jag kan tycka att det ser ut som att man från EUs håll då i vart fall försöker skaffa sig ett bättre förhandlingsutrymme här förstås. De standardiserade personuppgiftspolicies, jag återkommer till dem. Jag har en bild med på dem. Men det är ett intressant fenomen som nu har dykt upp. Anonymiserad data och pseudo-anonymized data är också intressant. Vi inför ett nytt begrepp nu som kan vara, tror jag, otroligt intressant. Och som skulle kunna underlätta mycket beroende på vad det är för typ av hantering man har. Idag så är det så, särskilt i Sverige, att begreppet personuppgifter är otroligt vidsträckt. Allting som kan kopplas till mig som person, egentligen utan begränsning. Det behöver inte vara att det är identifierbart hos det företag som behandlar uppgifterna. Utan det kan vara möjligt att koppla till mig via information som finns hos något annat bolag. Det här förslaget lättar lite på det och säger att har vi kanske inga tydliga identifiers, det vill säga man kanske har en lista med information men man tar bort namn, adress och telefonnummer.
Vi har kanske bara en lista över vilka köp jag har gjort eller vilka preferenser jag har, om vi talar marknadsföring, vad det nu kan vara. Då skulle man kunna tala om pseudo-anonymiserad data. Det är fortfarande personuppgifter, men det är en förenklad hantering. Det skulle kunna underlätta på sikt. En annan del som vi får också som är lite spännande, det är så kallat visitkortsundantag, om det gäller. Det skulle kunna underlätta mycket, tror jag, för många bolag, även om det kanske är en detalj egentligen. Det handlar om att det som är kontaktuppgifter för oss som i vår tjänst, kontaktuppgifterna, det ni har på visitkortet egentligen. Namn, adress och telefon till er i arbetet. I undantaget så har vi idag, jag tror att det är i Italien till exempel, som har ett visitkortsundantag. Får vi det generellt inom EU så underlättar det en hel del för många bolag när vi talar om marknadsföring förstås. Right to be forgotten ser ut som om den möjligen har försvunnit. Det är inte riktigt så, men man byter namn på det då i det nya LIBE-förslaget som har kommit. Right to erasure heter det numera. Men här finns fortfarande kvar en form av möjlighet då. Jag har rätt att begära att alla mina uppgifter ska rensas, men under ett antal förutsättningar. Har jag använt mig av en tjänst, har betalat för en viss tjänst, så är det inte så lätt som man skulle kunna tro. Så det här är någonting som har blivit lite större än vad det behöver vara, tror jag. Dataportabilitet, samma sak. Finns kvar, har bytt namn och har fått en lite mer undanskymd plats i det nya LIBE-förslaget. Men här finns fortfarande en möjlighet för mig att gå till ett bolag och säga jag vill ha ut mina uppgifter i någon form av elektronisk form så jag faktiskt kan använda dem, kan bära dem vidare. Använda dem på nytt hos en konkurrent till exempel, i viss förenklad form i alla fall. Privacy by design är någonting som vi plötsligt då får in i lagtexten om det här står sig. Privacy by design innebär att vi tar hänsyn till det dataskydd som man kanske gärna vill skulle finnas. Man tar hänsyn till integritetsfrågor redan när man bygger systemen eller lägger upp sina processer eller vad det nu kan vara. Man får in det redan i grunden. De grundläggande inställningarna i systemet ska så långt möjligt skydda en registrerad till exempel från ett överutnyttjande utav informationen. En detalj där kan vara att privacy by design är någonting som enligt förslaget från LIBE, om det går igenom, så kommer det göras till ett formellt krav vid varje upphandling. Man ska inte ens få lämna ett anbud om man inte har inbyggda principer, alltså inbyggd integritet i sina system och i sina processer. Det kan möjligen vara en utmaning nu om vi tänker oss att visserligen har vi ett par år framåt kanske, åtminstone tills det här träder i kraft. Men inbyggd integritet i de stora systemen, om ni tänker er de stora bankerna till exempel, där är ju utvecklingscyklerna många gånger väldigt långa. Så där kan det möjligen bli något glapp eller kanske halta lite. Notifieringsskyldighet vid integritetsbrott. Där sa man från kommissionens håll, ja, inom 24 timmar ska det i alla fall ha åtminstone talat om att det finns att någonting har läckt eller att någonting har hänt. Nu får vi 3 dygn på oss istället. Så hinner man kanske åtminstone möjligen då identifiera och se vad det är frågan om. Vilken skada som kanske kan finnas, men även 3 dygn tror jag kan vara väldigt tajt. Internationella dataöverföringar, det kan man egentligen då hålla ett helt nytt seminarium om. Väldigt kort så kan man säga att vi skruvar till lite extra. Vi täpper till lite kring då den europeiska gränsen. Det ska vara möjligt trots allt att överföra personuppgifter utanför EU. Men här finns då lite, en hel del ska jag säga, kraven då som ska vara uppfyllda. Jag kan överföra information om jag har fått ett medgivande från de registrerade. Medgivande med en liten annan knorr än vad vi har idag, men det är en detalj. Har jag ett medgivande så kan man överföra. Eller om man på annat sätt har ett tillräckligt skydd för personuppgifterna. Där kommer in till exempel det som vi idag
ofta baserar överföring till USA på, det så kallade safe harbor. Och som ni säkert då också har koll på att det kanske lever lite farligt. Vi får väl se. Det finns krav inom EU på att man ska säga upp safe harbor-avtalet. Det är ett sätt idag att se till att vi har tillräckligt skydd. BCR, Binding Corporate Rules, eller bindande företagsinterna regler, är någonting som vi idag har en möjlighet faktiskt att göra. Ett helt internt sätt utav regler som en företagsgrupp kan anta, göra tvingande inom hela gruppen och då ha ett eget internt regelverk, kan man säga, som tar över befintliga regelverket till viss del. Så länge som det inte är lägre nivåer. Nu får vi in det i så fall i förslaget här i lagtexten. Det är en väldigt tydlig fingervisning på den punkten, kan man säga, från kommissionen och från Vivian Redding just nu. Sen finns någonting som kallas BSPR, Binding Safe Processor Rules. Den är vi lite mer osäker på. Den har strukits igen, den direkta hänvisningen, från LIBE nu i deras senaste då, beslut 21 oktober. Skillnaden där är att Binding Corporate Rules ser ut som, det gäller kan jag säga, i vart fall för varje organisation som själv är personuppgiftsansvarig. Så har vi haft vissa oklarheter kring, gäller det även för biträden, alltså för processors? Vi trodde att vi hade ett förtydligande kring det. Men det har nu strukits. Därmed inte sagt att det inte kommer att gälla då kanske. Men här finns en oklarhet igen. Och det blir intressant till exempel för alla de stora molntjänsterna. Förstås. Om ni som organisationer som innehar personuppgifter använder er av en molntjänst där man lägger upp, hanterar information om anställda eller om kunder eller andra, då är molntjänstleverantören då möjligen ett biträde till er. Och då hade det här kunnat vara väldigt intressant. Vi får en ny certifieringsmöjlighet, helt ny, en kvalitetsstämpel, om LIBE får som de vill. Den är också intressant, den får alla möjliga effekter. Den får bland annat också effekt att man riskerar ett begränsat bötesbelopp om det är så att man trots allt gör fel. Men den här kvalitetsstämpeln innebär att man helt enkelt kan gå till någon datainspektion inom EU och begära ett yttrande, tala om att vi anser att vi är compliant. Kan ni certifiera oss? Godkänna att vi är det. Så det är en form av en privacy seal som är lite intressant. Och sen finns det olika då möjligheter kvar för ett standardiserat skydd för möjligheten att överföra till till utanför EU. Ett problem i det här sammanhanget kan jag säga kan vara att ni ser den sista punkten där, att det ska vara godkänt av tillsynsmyndigheten i vissa situationer. Det anses vara en ganska stor begränsning. Vi får väl se om den står sig. Svårt att tro att det kommer kunna hanteras. Att alla bolag som använder den möjligheten kan gå in till myndigheterna. Jag nämnde böterna förut. 5% årlig global omsättning eller 100 miljoner euro. Ja, men vi har också en möjlighet att kunna få tilldela en varning eller möjligen en periodisk revision. Men det är ingenting som förekommer nästan, utan det är böterna som har kommenterats och noterats överallt. Men här finns förstås olika nivåer och det beror på också hur grovt som övertrampet skulle vara. Har ni sett den där? Det är den nya privacy statement om LIBE får råda. Och därför jag hoppade över den raden nyss. Jag tycker själv att den är lite spännande. Jag tänkte på Per Lannerö när jag mötte dig här ute förut. Jag tänkte på dig redan när jag såg den här. Det är väldigt intressant. Det är ett sätt att istället för att på många sidor text och långt omständigt och besvärligt tala om hur man behandlar de registrerades personuppgifter, så gör man det på det här viset. Och så är tanken att i de tomma rutorna till höger så ska ni sätta i ett rött kryss eller en grön bock om organisationen uppfyller de här kraven eller inte. Jag tror att man sammanfattningsvis kan säga att tanken är god. Jag är inte säker på att informationen till de registrerade faktiskt blir mer tydlig och bättre. När man bara
gör på det här viset. Jag är själv registrerat personuppgiftsombud. Och Jakob nämnde att jag kommer från Forum för dataskydd. Så jag kunde inte motstå att slänga med en uppgift om det. Det är att vi säger att vi får eventuellt nu då in ett krav på obligatoriska personuppgiftsombud. Eller uppgiftsskyddsombud står det i den svenska översättningen. Man har ett förändrat krav också i LIBE-förslaget. Där man säger att så snart man har mer än 5000 personer registrerade i sina system inom organisationen. Så behöver man ha ett personuppgiftsombud på plats. Och för att undvika en alltför krånglig position än så länge då, tills vi vet vad som gäller, så vill jag ändå nämna det här att det är klart att har vi ett fokus på något sätt på ett balanserat dataskydd tills vidare, så kommer man nog klara den här övergången. Men det är en ganska stor förändring, en väldigt spännande förändring som väntar oss. Men det är viktigt här, tror jag, att man faktiskt skaffar sig information och tänker rätt. Så att man har ett fokus på integritetsskyddet nu framöver och följer den utveckling som finns. Det kan finnas en risk annars med sånt som privacy by design och annat, att man hamnar på efterkälken. Tänk på att kontrollera, tänk på att utbilda personalen underhand. Tänk på att utbilda ledningen. Det är inte givet att ledningen har fokus på de här frågorna i svenska bolag och hos svenska myndigheter. Och till sist, kanske, hur skulle du vilja att andra organisationer behandlade dina personuppgifter? Om man börjar där och tänker efter helt enkelt, vad verkar vettigt? Försöker få till ett bra skydd för den personliga integriteten. Så kanske redan det är en bra grund från början. Tack! Tack så mycket Caroline. En kort fråga bara innan du kylar ner. På Twitter så var det, kommer det upp två stycken frågor här. Så du får båda två, så får du svara på så mycket du känner för. Det ena är när det gäller right to be forgotten. Vad ser du framför dig kring förutsättningarna att det ska fungera i praktiken när data har som förädlats och använts? Så kommer det verkligen funka att få tillbaks eller få ut den datan? Och den andra frågan är anonymiserad data, om det inte finns en risk att den datan ändå kommer gå att spåra på något sätt och att det blir anonymiserat i teorin men inte i praktiken. Just det. Om man börjar med right to be forgotten, så är det ju så att jag tror att man har extrema utmaningar framför sig. Det låter bra på pappret, men det är inte helt lätt att få till i praktiken. Och inbyggd integritet där, eller privacy by design, har ju förstås en väldigt stor del i det här. Men så som det fungerar nu till exempel i de sociala nätverken och annat, där vi kan dela, och den information som har skickats på Twitter eller Facebook eller andra ställen, extremt svårt förstås att hålla en kontroll där i nästa led. Men det beror ju mycket på också hur man ställer sina inställningar från början. Och sen så ska man komma ihåg att det här gäller inte, det finns gott om undantag, så att det gäller inte för samtliga sajter och det gäller inte i alla situationer. Men den har framförts som en väldigt grundläggande rättighet. Spännande. Tack så mycket.